god morgon, kom du en sent i natt, god morgon, förlåt att vi stör. Innan vi går ut i dagens jobb och spring och skubb, sjunger vi en liten sång i våran frukostklubb. God morgon, eten ska bära fram en hälsning, god morgon till dig. God morgon och välkommen till denna livesändning av Frukostklubben. Jag trodde jag hade ställt in så att Rumble skulle vara med på ett hörn, men det kom upp ett felmeddelande. Alltså jag är så trött på det här Rumble-programmet. Jag har fått råd av AI för att ställa in allting så att det ska funka och flyta. Men jag tror inte att, om det är någon som är inne på Rumble, skicka gärna, säg någonting i chatten i så fall, för då ser jag ju att Rumble är igång. Ja, jag ska fortsätta med konceptet att inte köra några videoklipp på morgonen, utan god morgon Mikael, utan bara läsa text som jag gjorde i början när jag startade Frukostklubben. För att jag har fått råd från min vän Stefan som jag har bjudit in. Det finns en plats här för honom i panelen. Men vi får se om han dyker upp. Det vore ju skojigt. Ja, han rådde ju mig i alla fall att många som lyssnar på Frukostklubben, de tittar inte, utan de kanske sitter och kör bil till jobbet eller de går hemma och fixar med frukost och sen har de ljudet på bara. Så att, och många tittar ju också eller kopplar upp sig via mobilen och då blir ju fönstret väldigt liten. Så att i fortsättningen så kommer jag lägga upp textade videos separat senare på dagen då. Och jag lägger ju dem i regel både på Facebook och på Rumble också, inte bara på YouTube. God morgon Ingvar, du brukar alltid vara tidigt uppe. Ja, nu ska jag börja läsa och jag hoppas att det inte ser för mekaniskt ut när jag läser, för att jag har ju ingen teleprompter, utan jag läser ju en text då som jag har tagit fram för mig här på skärmen, och då är det svårt att ha som nu då ögonkontakt med kameran hela tiden. Kom gärna med kommentarer om hur det ser ut när jag läser, om det ser naturligt ut eller ja. Jag kör väl igång direkt, och temat det var ju det här blockaden av Hormuzsundet som Trump påstår då att USA har genomfört. Men det verkar ju inte som att den är så speciellt effektiv, den här blockaden. Han vill ju hävda det, Trump, att ja, dels att kriget i princip är slut och att de har full kontroll över vilka båtar som kommer in och ut, men det är inte sant. Så nu så börjar jag läsa då. Välkomna till dagens sändning. Vi befinner oss just nu i ett av de mest kritiska skeenden i modern historia. Medan mainstream media i väst matar med pressmeddelande från Pentagon pågår ett helt annat spel under ytan. Idag ska vi titta närmare på Trumps marinblockad mot Iran och varför den trots de stora orden håller på att krackelera i realtid. Låt oss prata om det som hände natten till idag i Omanviken. CENTCOM och amiral Brad Cooper går ut och säger att blockaden är total. Att ingen har kommit förbi. De skryter om att de har tvingat tillbaka 10 fartyg sedan i måndags. Men här är vad de inte berättar. Medan jagaren USS Spruance, jag vet inte hur det uttalas,
S-P-R-U-A-N-C-E, jag säger Spruance, är upptagen med att jaga små fraktfartyg vid kusten. Har minst 20 andra iranska fartyg passerat genom Hormuzsundet det senaste dygnet. De använder öppen sjöfartsdata som vem som helst kan verifiera. Hur? Genom att gå tätt ut med den iranska kusten under skydd av landbaserade missilsystem. Den amerikanska flottan ser dem på radarn, men de gör ingenting. Varför? För att ordern från Washington är en enda röra av motsägelser. De är livrädda för att avfyra ett enda skott som skulle kunna sänka den sköra vapenvilan och dra in USA i ett fullskaligt krig. De vet de inte kan vinna. Marinsoldaterna på däcken står där med händerna på avtryckarna. Men de slutar med att bara ta fotografier till underrättelsebriefingen. Blockaden är en papperskuliss. Akt nummer 2. Den ryska och kinesiska bakdörren. Den största missen i Pentagons strategi är geografisk analfabetism. De tror att man kan strypa Iran genom att kontrollera 20% av världens oljetransport till havs. De glömmer att Iran delar landgränser med 7 nationer och att stormakterna i öst, Kina och Ryssland inte har något intresse av amerikanska sanktioner. Just nu arbetar järnvägsövergången i Sarak mot Turkmenistan på 200% kapacitet. Över 100 000 lastbilar har passerat sedan konflikten började. Och titta på Kaspiska havet, världens största insjö. Det är i praktiken en rysk-iransk sjö. Jag ska lägga upp en karta jag ska visa med en karta här, ska vi se. Som jag har på något bibliotek som heter Overlay. Ja, här ser ni alltså Omanviken, Hormuzsundet längst ner på kartan. Och sen överst världens största insjö, och det är ju Kaspiska havet. Och Iran har ju på södra delen där sin gräns då, och kan få sjötransporter ifrån alla länder runt omkring, och även lastbilar kan ta sig in den vägen. Inte genom havet förstås, men landvägen. Så att den här blockaden som USA pratar om, den är en papperstiger. Jag ska läsa vidare. Kartan kan få ligga uppe ett tag där. Jag ska läsa vidare här. Ryska och iranska fraktfartyg kör business as usual mellan hamnarna i Ansali och Astrakhan. USA har exakt 0 fartyg i Kaspiska havet. De har 0 inflytande där. Ja, för några dagar sedan så anföll Israel den här staden Ansali som en hamnstad vid Kaspiska havet med missiler. För att de vill ju verkligen sabotera fredsförhandlingarna. Donald Trump försöker plugga ett nålhål i Hormuz medan bakdörren till hela Asien står vidöppen. Iran har helt enkelt slutat andas genom munnen och börjat andas genom en snorkel som Washington inte ens visste existerade. Och akt nummer 3. Schackmatt och Mossads erkännande. Nu ska vi se, innan jag läser vidare så ska jag ta bort den där kartan och se vad ni har kommit med för kommentarer. Där är den och där är kommentarerna. Ja, god morgon Git. Roligt att se dig. Hoppas du har hunnit med en påtår.
Och nu drar jag vidare i texten här. Och här kommer den sista spiken i kistan för den amerikanska narrativen. Den kommer inte från Teheran utan från Tel Aviv. Underrättelsekällor inom Mossad börjar nu erkänna det vi har misstänkt. Det förväntade sig kaos när den nya högsta ledaren Mojtaba Khamenei tog över. De fick konsolidering. De förväntade sig en moderat ledare de kunde pressa. De fick en hårdför strateg som inte bara vill göra motstånd, han vill vinna. Även elitens egna tidningar som Wall Street Journal tvingas nu erkänna att kriget har producerat ett ledarskap i Iran som är mer ideologiskt orubbligt och mer strategiskt moget än tidigare. Mossad varnar nu Washington för att de har skapat ett militariserat Iran som är farligare än det man bombade i februari. Hela operationen från bunkersprängningar till marinblockad har slagit tillbaka med kraften av en supernova. Och det här är sanningen de inte vill se. Som de inte vill att ni ska se. Om ni uppskattar osensurerad journalistik som vägrar böja sig för västvärldens talking points, då behöver ni trycka på gilla-knappen och dela den här videon nu. Droppa en kommentar och skriv vad som helst, bara en punkt eller en emoji för att krossa algoritmen som försöker tysta oss. Och den här texten den tog jag från en video från en kanal som heter OPTM. Ja, det var den artikeln. Det var någon som sa att hon uppskattade att jag läste från Jenny Pipers blogg. Så jag ska göra det. Jag ska bara visa någonting roligt här först. Min partner har ju gröna fingrar och har full odling här på tomten. Och jag vet inte vad det här är. Det ser ut som en gurka av något slag. Ja, jag har inte ätit upp den ännu utan jag ville visa den. Jag tyckte den såg så rolig ut. Sen brukar jag äta såna här grönsaker. Ja, ser nästan ut som en lång orm. Men de är lite söta och goda att tugga på. Det är ju alltså små ärtor inuti. Nu ska vi se, nu går jag över till Jenny Pipers blogg som har rubriken "Istället för att stärka de europeiska staternas säkerhet dras de in i krig med Ryssland." Jag har många gånger påpekat att de länder som ingått försvarsavtal med Ukraina som innefattar gemensam drönarproduktion gör sig själva till måltavla för ryska attacker, och idag påminner även det ryska utrikesministeriet om detta när de publicerade en lista över de länder man ser som ett hot. Moskvas uppfattning är att Kievs västerländska allierade har planerat att kraftigt öka produktionen av långdistansdrönare för att rikta in sig på Ryssland, vilket ökar risken för eskalering och en direkt konfrontation med Ryssland. Ja, som parentes kan jag nämna att England har ju lovat att skicka 120 000 drönare till Ukraina. Ministeriet uppgav att ett nätverk av anläggningar som producerar drönare och deras komponenter är verksamt i ett antal europeiska länder, däribland Storbritannien, Tyskland, Danmark, Nederländerna, Lettland, Litauen, Tjeckien, Finland och Polen. Enbart i Italien finns minst 4 anläggningar.
Därtill identifierades ytterligare platser utanför Europa som i Turkiet och Israel. Genomförandet av terrorattacker mot Ryssland med hjälp av förmodat ukrainska drönare tillverkade i Europa leder till oförutsägbara konsekvenser. Istället för att stärka de europeiska staternas säkerhet drar de europeiska ledarna genom sitt agerande snabbt in dessa länder i krig med Ryssland. Dmitrij Medvedev, vice ordförande i Rysslands säkerhetsråd, uppmanade europeiska nationer att ta varningen på allvar i ett inlägg på X. Det ryska försvarsministeriets uttalande måste tas bokstavligt. Listan över europeiska anläggningar som tillverkar drönare och annan utrustning är en lista över potentiella mål för de ryska väpnade styrkorna. Om attacker blir verklighet beror på vad som händer härnäst. Sov gott, europeiska partners. Och kommer våra europeiska ledare att lyssna på dessa varningar? Kommer exempelvis Danmarks statsminister Mette Frederiksen att genast stoppa det pågående bygget av den ukrainska vapenfabriken för raketbränsleproduktion i danska Vojens? Kommer försvarsminister Pål Jonsson att riva det ingångna försvarsavtalet som öppnar för ukrainsk vapenproduktion på svensk mark? Nej, nej och åter nej. Inte en chans att de backar nu, kosta vad det kosta vill. Och det är det europeiska folket som betalar priset för krigshetsarnas galenskap genom att fortsätta att tyst se på. Ja, som Mikael säger, lägger upp den texten här. Jenny Piper är mycket bra. Och även bakom kulisserna är också en bra blogg. Ja, jag skickade en meddelande till Jenny Piper och jag berömde henne för hennes arbete och hennes knivskarpa analyser och berättade också att jag brukar läsa upp hennes bloggar och det var ju hon var tacksam för. Och sen har jag också frågat, men det har jag inte fått svar på, om jag inte kan få göra en intervju med henne på min oansenliga lilla kanal här. Och jag hoppas att kanalen kan växa. Jag har ju ännu inte hunnit få någon varning, men vi är ju bara uppe i 35 prenumeranter. Så sprid gärna information om denna YouTube-kanal så att jag får mera prenumeranter och mera, ni vet, tummen upp. Det skadar inte. Ska jag göra något mer nu då? Nej. Det har gått bara 18 minuter. Okej. Som avslutning, innan jag stänger av sändningen, så har jag lagt upp en liten sång på slutet. Och det är en sång om iranska barn och med iranska barn som sjunger. Och jag tyckte att den var så vacker så att den startar så fort jag säger hej då och klickar på sluta strömningen. Och nu ska jag kolla också om Rumble var med, men jag tror inte Rumble var med. Det gick tydligen inte att få med dem för att det är bara kommentarer här ifrån YouTube. Jag har även aviserat att sändningen ska komma på Facebook. Men där tror jag att den går först igång samtidigt som klockan slår 8. Så att i Facebook så tror jag inte att man kan förhandsannonsera, utan det bara händer. Och jag ser ju inte någon kommentar härifrån Facebook heller, så att ja, det ska bli spännande att se och sen rätta till de här felen då som gör
att inte Rumble kör igång. Jag trodde att de skulle göra det. Och Mikael säger försök behålla den kanalen och låta den växa. Ja, med eran hjälp så ska jag vara försiktig med vad jag lägger upp. Så att inte, för att algoritmerna i YouTube har säkert ett öga på mig. Jag är säkerligen på deras svarta lista. Och tack Stefan kom in också. Tack för ett riktigt bra program Denny. Ja, härligt. Och Mikaels sista kommentar. Tack för en fin stund. Nu ska ni få höra, stanna kvar nu för jag tycker den här melodin var så vacker som jag har lagt upp här som avslutning. Så den kör igång nu när jag klickar på en stream. Så syns vi, ja det blir ju imorgon då, ja det är väl, ska se vilken dag det är. Ja, imorgon blir fredag samma tid. Ha det bra och så syns vi imorgon. Still stand strong, little steps but we move along. Cold winds try to break our flame, but in our hearts we stay the same. Shabetulani, ama istadei. Shabetulani, ama istadei. Even when the road is hard, we remember who we are. Darkness never stays forever. Morning comes for us together. Tariki mimanat na sof miayad. Tariki mimanat na sof miayad. Oh, don't give up now. Taslim nasho, taslim nasho. There is light inside somehow. Nur dar dile to, nur dar dile to. Oh, keep holding on. Edame bede, edame bede. All your efforts will be strong. Natije khahad resid, natije khahad resid. Dust may cover all the way, but our dreams will never fade.